Lilla Sleipner Cup är igång från start 1, Vala. Lägg ner Fiorella, Teimos V. Långt ner 4 Poseidon Trott, 5 Ranel. Ett stycke ner till Lekslets Cappuccino, småbusig JSA. Dites Sune Dilbert. En bit ner, vi har de här i utgången av svängen. Cirka 1300 meter till mål. Det är Valas som har ledningen. Vala före Fiorella och Teimos V. Alldeles strax upp till passeringen för 500 meter. 500 meter, kilometertiden 2.17,5. Ledande Vala strax ut på slutrundan. Galoppen bit ner hade vi för Fiorella. Finner rytmen igen. Fiorella har 3 Teimos V på utsidan. Den duon nu på slutrundan fortsatt en bit fram till Vala. Kilometer till mål för Poseidon Trott. Nu även för småbusig ESA som är på gång en bit ner. Innanför finns 5 Ranel. Kilometer till mål för 6 Exlets Cappuccino. Dites Sune. Knappa varvet till mål för en avslutande Dilbert. Vala drar undan där fram i ledningen. Har för sin del 700 meter till mål. Strax en kilometer avverkad. Främst ett Vala. Ledande Vala har travat kilometern på 2.15,4. Anför mindre än 600 meter till mål. Långt ner Fiorella, Teimos V. Därefter Poseidon Trott, småbusig JSA. Då är det ledande Vala in i svängen. Håller fortsatt 40-talet meter ner till de övriga. Där Fiorella finns på innerspår. Teimos V just nu tredje. Närmar sig en bit ner. Det gör även 8. Dites Sune. Dock en bra bit fram till ledande Vala. Ledande Vala, hon är nu vid upploppets början. Många jagar där bakom och fortsatt en bit framför dessa. Ett Vala. Strax har hon en hundring till mål tillsammans med Tilde Halviden. Ett Vala har fortsatt en klar ledning. Strid om andra priset Poseidon Trott upp som andra. Ett Vala före Poseidon Trott. Här kommer Dilbert långt ut i banan. Vala, Dilbert är Vala. Resultat, Lilla Sleipner Cup här, segrade nummer 1 Vala och Tilde Halviden, 2 nummer 9 Dilbert och 3 nummer 4 Poseidon Trott, ordningsföljden 1, 9 och 4. Vala är uppförd av Pernilla Jobs och ägs av Stall Ministars. Madeleine C. Gustafsson tränar. Till det Halviden körde till segern, segertiden 2, 17 och 4. Hederstecken till segrande häst och lagerkrans till segrande ponny. Hederspris till segrande körsvän. Kan du ta segrartiden igen, Josefina? 2, 17 och 4.
Nytt prydligt rekord för Vala som faktiskt har karriärens första seger tillsammans med Tilde Hallviden, Madeleine Gustafsson, tränar och managerar Vala. Och vi gör så, vi tar en lite gående intervju med Körsven. Tilde Hallviden, välkommen in till vinnartribunen. Grattis! Tack så mycket! Vala och Tilde Hallviden. Vad kommer det sig att du kör Vala? Nej, men jag fick chansen. Madde frågade mig. Och såklart tackar man att man inte nej när det är Madde som frågar. Hade du lite på känn att det skulle gå så här bra? Alltså jag har ju aldrig kört henne förut. Men Madde har ju sagt att hon är jättebra. Så ja, det gick som det gick. Riktig rekordsänkning. Ja, det hade jag inte trott. Kan du berätta lite om loppet? Ja, men jag tänkte jag drar ifrån dem så de inte kommer i fatt. Så tar jag det lite lugnt på slutet. Kan du bli orolig någon gång? Alltså, nej, jag tyckte nog inte det. Jag kände att jag hade ändå något att köra på. Det var Valas första seger. Hur många segrar har du tagit? Oj, jag vet inte. Men det är min första seger för året i alla fall. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag är en tjej som gillar hästar och köra. Och så har jag lite travsläkt här och där. Är det trav du vill syssna med som lite större? Ja, min mormors bror födde ju upp alla gojhästar, så där var det allt början liksom. Grattis. Tack. Tilde Hallviden, Lilla Sleipner Cup hade vunnit och Vala. Hon tog sin första seger som 14-åring efter ledning från start till mål. Champions, for the champions, stand up, stand up, stand up.